Ja, hej Jensina Magnussen. Nu är det akkurat vi av Pedagogisk forum. Här då vi är till forskjellige upplägg och plenum och några verkstover. Är det något särskilt att tycker flyttar hem att de har hämtat dagen? Ja, det är det. Jag får målbevist efter slottning till dem så det och för att du har alltid ett husgott och vill gärna veta om det är gott nog det som du görs och dina tankar du görs dagligen ännu. Vid det har vi också finns bekräftat det att det är ju rättare lag och jag kan inte vara något vita det är det som måste är och finns vid det. Några eko husgott till att vilka vi är på det som långt görs ganska eller? Ja, självande. Fast allt är för att göra men och vi tar att det var så fjällproftor va? Ja. Det gör det att vi tar vi får imisk input alltså vid det. Det gör det att få en sån bra vifto som vi kan bygga vidare på. Så det är alltid ordentligt gott att det är imiska verkstover. Det gör det mycket mer spännande att välja i och ger också ett inblick i imisk ting alltså. Ja. Är det något särskilt som du kanske kunde huxa där hörs till nästa för Pedagogisk forum är det? Det särskilt ämne som upptäcker till eller tycker ja, det som upptäcker mer då det är själva inte hur ser alltså nu är det dagligen lojare än det så det är hur ser falske startfalske samarbete vi på några husskol som här och få det själva till att komma i husskol. Jag finns ju så i det Kajsen det var otroligt gott. Ja. Man kan skapa i big bojar för Gypri och sånt och ja. Tack för det. Ja, tack för det Jensina.